Fan, nu stör mina burpees. Fan, är det mer? Det här ser konstigt ut på så många nivåer. Vi måste ju över broarna, men vart vi drar sen vet jag inte. Madison County. My little buttercup. Dun, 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 dun. Var någonstans vill du? Alltså vi vill ju upp på en kulle. Oj, ser du Dacia? Precis som Dacia, Dacia ja. Oj, vad han flög. Blackbird singing in the dead of night. Där är han. Vad hände? Såg du det där? Ja, jag såg det mellan menyn. Eller bakom menyn. Vad fan? Han, kolla, han har en ghillie suit. Ta den, ta den, ta den, ta den, ta den. Där. Får se. Ett gräs. Det var... Ooh, snyggt. Busklin. Buskis! Jag hamnar här borta av någon konstig jävla anledning. Du träffar taket där, okej. Okay. Naja. Naja, crossbow. Ja, för det är ju exakt vad jag behöver just nu. Jävla... tant. Fan, är utgången på det här stället? Planlösningen är som en jävla säck potatis. Åh oh, herregud, det är två linn här. Vi följer här. Hej kompis! Hallå! Vi tar henne, vi måste kramas. Här, samtala. Jag jagar henne. Hej! Jag satte en pil i dig, nu vet jag vem som är vem. Åh! Hon flyr verkligen. Nu kommer en kille här. Jag tog honom, han är död. Men om han dog direkt, då är ju hans kompis död. Yes. Och jag dödar andra laget, så då är vi nog själva här nu. Yes. Digital high five. Digital, digital. Shall we? Ja, jag ska kolla det här huset bara. Det var verkligen som en superhjälte som landade. Vad fan tog motorcykeln vägen? Men jag... Hörru, hur är det med minnet? Har du kört ner den? Men, ja, vad sa jag? Jag tar med mig motorcykeln. Jag gör det. Jag glömde inte. Lyssnar du på vad jag säger? Där är den. En trött, ensam cowboy på väg i solnedgång. Fan, not enough space. Jag måste ha ryggsäck. Rucksack. Rucksack. Stupid minds think alike. Okej, okay, här hade du lotat som en tok. Det kan hända. Det kan, skulle kunna hända. Por favor. Ja, då får du ta han nu, för nu dör jag. Nej! Nu dör jag. Nu är jag död. Nej! Jag gjorde en lin. Bra match. Ja, men det är som vanligt när vi får för mycket loot. Då går det åt helvete. Ja. För mycket loot, då går det åt helvete. Åh, oh, du klarar... Nej. Droppen! Ja, hej! Ja, han klättrar precis upp för skjuttornet. Kommer en bil hitåt? Fuck, fuck, fuck. Ja. Frågan är om han lämnar. Nej, han är på väg mot linn. Han kommer köra över mig! Han kommer köra över mig! Nej, det gör de inte. De drar. Så, nu sprängs bilen. Yes, tre kills fick jag. Rododendron, och så bresar han upp sig. Honk, honk, I'm here, bitches. Om du tittar höger nu, Lin, ser min röv fet ut i de här byxorna. Hörru du, säkring på i bilen för fan. Men vad skönt, för då slapp jag dölja det jag höll på med min host i alla fall. Edlund, jag vet att du inte riktigt har körkort, men du styr inte en ratt med din penis. Du talar inte om för mig hur jag kör. Jag går på Sollentuna körskola. Här, där gör vi så här. Där. Han kör förbi. Nej, de vänder. Kommer de hit? Jag knockar en. Jag knockar två. Jag dödar en. Vilken jävla drömpojke. Knockar en. Jag ser dem inte ens. Vart är de? De är vid huset där. De är runt hörnet där, precis det hörnet. Och sen så... Där ligger någon död. Jag vet inte om det var alla, jag tror att det är en kvar. Ja, han sitter där inne. Han gör det. Sitter han där inne? Där, okej. Okay, jag ser honom. Var? Han var? Sitter i det här hörnet, precis framför mig. Okej, okay. Så är det där inne? Ja, yes. I det hörnet.
Då står jag kvar här och siktar mot huvudhöjd. Jag kan offra mig. Nej, okay. Annars så... Där är han. Oj. Vadå? Ta han, Flax! Var är han? Han gick in till din vänster. Ja, han gick in... Han gick in där, till höger. Var är han? Han är inne i rummet till... Nej, han är downad. Han är död, han va? Han är död. Han är död. Snyggt, han är död. Flaxan. Hörrni, snyggt jobbat. Och jag ser flygplanet. Om man står och tittar här rakt upp i skyn så ser jag flygplanet åka där uppe. Är du säkert flygplanet? Och jag ser bara fåglar. Nej, det är faktiskt flygplanet. Jag lovar. För det blinkar. Du ljuger. Oj, lag för mig. Så ja. Så går det när man sitter på 56K-modem. Va? Oj. Ännu bättre. Ännu bättre. Jag säger nog Flax istället. Alexander är så jäkla långt. Flaxi, Flaxi. Vänta, vilket hur många bokstäver har du i är det i Alexander? 9 tror jag. Ja, det är 9 i Christian också. Okej. Okay. För att Christian kan du säga. Christian är bara 8. Fuck. Nej, det är inte, det är 9. Skämta. Jag tänkte väl det bara. Har jag haft fel i hela mitt liv? Nej, det är 9. Men Christian, det bara flyter så här. Christian, Alexander, det är så här, Alexander, det är så mycket munrörelser. Det låter för propert. Christian. Alltså Christian, då behöver jag inte ens öppna munnen. Christian. Medans Alexander, det är så här Ellen och Dylan. Där uppe är de. På berget där. Jag ser dem där. Oh, han kryper. Ska du sno killen? Ska hon sno killen? Jag vet inte hur jag ska sikta dock. Du måste ställa in zeroing distance dock. Ja, jag har gjort det. Jag har den på 300 nu. Jaha, det står 100. För oss så står det 100. Och där! Lite ovanför. Ta honom. Bullseye. Oh! Jag fick honom! Ja! Oh my god! Oh my god! Jag måste gå in här och gömma mig.